I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik, producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Hola y bienvenido a el podcast Bettingtorsken. Hola señor Daniel. ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? Muy bien. Bien. Ja, du inledde ju förra försnacket på engelska. Kommer du ihåg det? Så jag vill bara bräcka dig nu. Det var spanska allt. Mm. Vad ska du göra nästa gång? I'm not impressed by your performance. Fan. Det var engelsk, fransk. Okej, okay, gött. Det här är Bettingtorsken och det är en podcast som riktar in sig på spelberoende slash spelmissbruk slash mycket annat. Men spel i fokus. Och vi pratar om det här, vi reder ut alla begrepp. Och sen så, ibland så bjuder vi in skönt folk som hjälper oss att sprida kunskap till dig och mig, till lyssnare och till hela världen egentligen. Mm. Vi är ju en internationell podcast. Mm. Och vi gör det här i syfte att dels rehabilitera oss själva efter att vi har suttit i skiten. Och så kanske vi kan hjälpa även folk då. Mm. Är det inte så? Precis. Man får följa vår resa från spelberoende, spelmissbruk till mot spelfriheten då. Mm. Och är det så att du är ny lyssnare så är det så här, varje söndag kommer vi ut med ett nytt avsnitt. Och så det är bara att hålla utkik och inte planera in massa annan skit på söndag, utan lyssna som gäller då. Mm. Mm. Och lyssnar du på detta avsnitt men inte lyssnar på de andra, så finns det jättemånga andra avsnitt som är 38 007. Ja, att de är bra, ja. Mm. Och hur många timmar? Hur många timmar har vi spelat in podcast? Men det är väl ganska rimligt att tro att det kanske är snitt på strax under en timme på längden. Så 36, 37, 38 timmar. Två dagars underhållning. Vilken lyx är det? Säger jag. Mm. Jag kan säga tips, bara så här, podcastlyssnare, tips generellt. När jag var på min resa här för ett tag sedan så laddade jag ner typ 20 avsnitt av olika poddar. En av Bettingtorsken faktiskt, den som var senast då. Jag hade inte lyssnat själv. Narcissismen fortsätter. Ja, men det är väldigt bra för om man är ju kanske ute och, ja, man kanske ute och reser och inte har internet, eller man sitter på jobbigt bara liksom med anslutningen, då har man de här nedladdade. Och det är alltid bra att ha en podd som lite sällskap när man är lite vilsen. Mm. Okej. Va? Vad? Känner man som en liten fågel idag. Okej. Okay. Kyckling var det nu. Eller hörna kanske. Jag tror inte du ska ägna dig så mycket åt ljudimitering faktiskt. Nej. Men, jag har fått berömma att jag är jävligt bra på att imitera andra dialekter här för ett tag sedan. Har du fått det? Mm. Det är spännande. Mm. Vill du... Nej, inte nu. Vi tar det sen. Nej. Jo. Va? Åh, fy fan. Ja. Vi kanske kan ha ett avsnitt där vi bara imiterar dialekter i en timme. Mm. Ja, det kan vi göra. Får vi se. Mm. Men du, har du haft, hur har du med spelsug? Har du, hur har det känts nu den sista tiden? Vi har väl länge sedan vi pratade om spel. Mm. Ja, det var ett tag sedan. Nej, alltså faktiskt, det är kul att du tar upp det just idag. För tidigare idag så var det en kollega som frågade mig. Vi snackade lite så här, ekonomi typ och sådär. Och då... Så frågade han mig, för jag berättade för honom för ett tag sedan om min bakgrund som spelare och så. Och då frågade han hur det har gått och så. Och då sa jag, jag har gått jättebra och nu är det snart ett år faktiskt som spelfri. Mm. Jag har inte tänkt mycket på det innan, det har gått ett år snart. Men det slog mig idag och det är ju fantastiskt. Och sen så tänkte jag på det att ja, men det har varit väldigt lugnt sista tiden. Sen är det här återkommande ju med... just den här usla ekonomin som man har. Mm. Alltså varje gång jag tänker på det, eller jag kanske pratar med någon om det, eller ja, sitter med räkningar eller vad det kan vara, så den här liksom farliga eller förrädiska tanken dyker nästan alltid upp liksom. Så här, vad fan, ska man inte bara lägga ett hela spel och bara dra in
pengar typ så här. Sen så den har inte blivit så allvarlig, men den ligger ju där hela tiden liksom. Och det kanske är till och med faktiskt bra att den gör det, så att man inte tror att man är på topp och är fri liksom. Mm. Att man liksom glömmer bort så här att det är lätt att man kan bara hoppa i, alltså att man bara faller i och så bara häppas om och köpt en trisslott utan man tänkt sig för. Mm. För att man typ skulle ja, ha en ge present till någon eller vad det än kan vara liksom. Eller att man ja, kanske bestämmer sig för att köpa en trisslott till present till någon annan, men köper inte sig själv också. Och så blir det så automatik och så har man glömt bort vad fan, vad har jag gjort det precis? Mm. Det är inte så att det har hänt mig direkt nu alltså, men det är den här tanken att påminner man inte sig själv om sin historia. Mm. Så är det väldigt lätt att sån sak kan hända att man ja, men att man till exempel är med i ett spel eller på något eller annat sätt. Ja. Jag ska faktiskt jag ska erkänna en grej nu, eller det är inte så att jag har hållit det hemligt aktivt, men när jag var ute på när jag var i Gambia för ett tag sedan så hittade vi gick på stranden jag och min kompis, och då så var det några grabbar som lite längre upp på en gräsplätt spelade fotboll, och då sa jag till honom, vi måste gå med liksom, det här är ju häftigt liksom att vara med dem. Och det var så en skön kväll, solnedgång, fint allting, så här mysig stämning. Så gick vi upp, spelade, men de var så många så vi kunde inte spela samtidigt, så de delade upp det, de spelade 2x20 minuter. Så då fick Mohammed, min kompis, börja, och sen så hoppade jag in i på den andra halvleken. Och så höll vi på där, och vi så torskade mitt lag matchen. Och då sa en kille efteråt så här, ni måste lägga in pengar innan ni drar, för att vi spelar alltid om pengar här. Alltså det var en typ grej de gjorde, la in en 20-lapp typ per person, och sen spelade de om de här pengarna. Och jag blev så här, men lite irriterad på dem, för det kunde du väl ha sagt liksom innan. Inte för att jag ska kräva att han vet min bakgrund, men hade jag vetat det så hade jag inte spelat med dem givetvis. Det känns jävligt olustigt, och det är ju över alla gränser att spela om pengar liksom. Det finns inget tveksamhet om det. Men det slutade i alla fall med att vi fick ju ge, alltså jag tänkte så här, ja, det som det är liksom, jag vill inte ha något bråk här, och de har ju inte så bra ställt, så nu ger jag dem en 50-lapp liksom, och så går vi härifrån. Men det där fick mig målt dåligt på kvällen, för att ja, du fattar ju liksom. Ja, och alla som lyssnar fattar nog också, det var en ganska märklig upplevelse. Men ja. Men pratade du med någon där om spelberoende? Ja, jag berättade för en kille som jobbade på vårt hotell som vi fick ganska bra kontakt med. Så jag berättade lite om, ja, men jag tog upp att alla där nere tar ju för givet att när man kommer från Europa så är man tät liksom. Och ja, men de ber om pengar och så vidare, vissa. Och då berättade jag för honom att jag försöker säga till dem att jag har inga pengar liksom. Och så berättade jag för min kompis där då att varför och så. Så att, ja, jag pratar lite. Men jag bara tänkte med några, om du frågade om det är något utpräglat problem där också. Mm, det frågade jag inte. Däremot så såg jag mycket reklam för kasino på vägarna. Alltså så här, skyltar bredvid vägen typ. Att lotterier och kasinon. Och de hade något kasino där också som var något så här gammalt plåtskjul där man kunde gå in och antar jag spela kort och sånt. Men så det verkar som att det är en grej där med. Och det är väl tragiskt. Alltså jag tänkte på det när jag såg de här skyltarna, så blev jag också lite ledsen, för det blir på något sätt ännu värre där att utnyttja en redan väldigt fattig befolkning till att drömma om miljoner. Och det var så här, are you the next millionaire, stod det på skyltar och sånt. Och det var inte så kul att läsa. Men ja. Det är ju väl ofta så det som är, det är ju mer populärt att spela i platser där det inte finns så mycket pengar. Ja, det är klart. Eller där medelinkomsten är ganska låg. Alltså. Det jag märkte ju samma sak på min resa i Teneriffa där, att det fanns ju mer spelmaskiner nästan än vad det fanns annat. Det är ju sådana här kasinon, spelhallar överallt där, i hela stan. Det är ju inte så att det är ett utpräglat kasino, utan det är ju överallt spelhallar liksom. Och där var ju massa folk där inne. Så kollar man på restaurangerna så var det nästan tomt. Så de hade ju hittat till spelhallarna istället. Ja. Intressant att egentligen kolla hur många som faktiskt har problem där av spel. Liksom. Jag tror inte de har. Följer den statistiken. Man vet ju det att i olika kulturer är det ju
en annan skam med spel. Här är det också en stor skam såklart, men jag tror att här är det lite mer normaliserat, framförallt nu också när det är en ny lag i Sverige som hjälper människor som har spelproblem. Mm. Så är det nog så skam i många andra kulturer om att säga att man har spelproblem. Då har man ju mött människor som kommer från andra länder och har då berättat för sina familjer, och då har de blivit avvisade från familjen helt och hållet. Mm. Att det är sån stor skam. Mm. Betydligt större skam kanske om både droger och alkohol. Mm. Faktiskt. Mm. Så intressant det där. Ja, det är ju det. Och nej, men för att återgå till frågan då, så har det varit rätt lugnt med spelsug. Men hur har det varit för dig då? Jag har faktiskt inte haft något spelsug alls. Vad fick du för känsla när i där i spelhallen och sånt? Du blev inte alls lockad eller? Nej. Nej, jag tyckte det var mer tragiskt att se många folk som inte... Man tittar ju in där inne ju. Mm. Och så alla blinkande maskiner och verkligen kasinostämning där inne liksom. Men man såg att alla var så jättetrötta, alltså slitna, trötta spanjorer som satt där och rökte typ... Eller de rökte ju inte där inne, men... Alltså det var så här... Det var väldigt sunkig och tröttsam stämning. Det var ju inte någon som var glad där inne. Mm. Så det, man blev mer så... fan... Man tyckte synd om dem liksom. Mm. För att man vet ju vad det leder till. Jag tror många där inne faktiskt mådde jävligt dåligt. Det kändes inte som att det liksom, den här lyckan och den glamorösa delen, det fanns inte. Det var ju... Det är också lite sorgligt att höra. Jag tänkte på, eftersom vi pratade om så här, fattigdom i Gambia. Men Spanien är också ett land som har varit väldigt hårt drabbat ju ekonomiskt. Jag vet inte hur det är idag, men alltså, några år efter att euron kom där så blev det någon slags krasch där och... Så jag tror det är generellt säkert ganska fattigt där också, speciellt kanske ute på öarna. Ja, de berättade det att efter finanskraschen 06-07 eller vad det var, så har ju inte det egentligen återhämtat sig. Det är ju egentligen först nu som det är första gången som värdena på lägenheten har höjts lite grann. Annars så är det ju bara varit i botten. Mm. Och de snackar ju om det, om man ska investera någonstans så, i fastighet, så är det där man ska göra det, för det kommer att vända någon gång där. Så de har ju haft problem i många, många år. Mm. Och de har ju jättehög arbetslöshet. Jag hörde någonstans att om du jobbar som en vanlig städare så där fick du 4-5 tusen i månaden bara. Mm. Det är så jättelågt. Helt otroligt. Då har du ganska bra jobb. Då har du mellan 10-15 tusen ut efter skatt. Mm. Och då har du ett bra jobb. Mm. Så det är... Ja, sen är väl levnadsstandarden billigare än Sverige såklart, hyrorna... Men är det så mycket billigare än levnads... Eller så kostnader? Ja, i alla fall så, där jag var det ju det. Det var ju lite billigare. Det märkte man, kunde köpa liksom en god fin middag för liksom 7 euro liksom. Så, så att det var inte så jäkla dyrt. Mm. Och sen är det ju annat också. Köper du boende där eller bostad eller lägenhet eller någonting, så är det ju inte som här där man betalar en... höga hyror och allting, utan då är det ju en låg avgift liksom. Mm. Men vad tänkte jag säga? Jo, på tal om det, är helt annat nu. Nästa vecka är det på allvar. Nästa vecka? Ja, nu, nästa vecka. Då är det ju första matcherna i Västra Cupen för Inter Linné. Just det. Taggad. Nu blev jag nervös. Det är ju första steget att komma ut i Europa. Det är att vinna Västra Cupen, så kommer vi ut i Svenska Cupen, så vinner vi den, sen är det Europa League då, som division 6-lag. Ja, det är sant. Som vi kommer att bli nästa år. Ja. Du är spänd? Ja, det är jag faktiskt. Formen är bra? Ja, skojar. Ja, är riktigt bra. Nej, jo, men den är okej, men jag tänkte på det med kuppen där... Ja, men jag tänker att Inter Linné kommer ju bli... Så Sveriges lag, man ser ju nu på Östersund i Europa League, hela Sverige engagerar sig och man hoppas ju och så. Det finns alltid vissa tröghjärnor som håller på ett lag och inte kan heja, men de flesta är ju sådana som jag också, typ när Malmö spelar Champions League, då är jag jätteengagerad och håller på Malmö och så, även om man vet att Kalmar är bättre och så. Man, ja, du fattar. Nej, men det är så här, och det kommer ju bli vi då. Alltså alla kommer sitta och heja på Inter Linné, till och med kanske FC Linné kommer heja på oss. Den dagen Kalmar är bättre än Malmö, så kommer jag fan sluta kolla på fotboll, tror jag. Men slutade du då 2008 när vi vann guldet? Ja, men så kollade jag i böckerna och så att
det är ganska långt emellan Kalmar och Malmö när det gäller vunna titlar och allt sånt där. Ja, men du sa ju den dagen. Eller jag kanske missförstod det. Ja, ja, men alltså när de är bättre då. Nästa gång. Pappa liksom, alltså generellt. Det kommer ju aldrig hända, det fattar ju alla. Men jag tycker vi borde reda ut det här nu. Ja, jag vill bara veta. Svenska mästaren är ju Malmö. Menar du nästa gång Kalmar hamnar över Malmö i tabellen, då lägger du av och kollar fotboll? Är det ett löfte? När Kalmar är ett bättre lag. Men hur menar du med är ett bättre lag? Det vill säga ja, alltså, kommer högre i tabellen. Ja, alltså, då är man bättre, eller? Ja, kan man väl säga. Okej. Okay. Det kommer ju inte hända. Men då kan vi ta i hand på att du lägger av med fotbollen. Men jag tänkte så här en annan sak. Förmånen här som alla våra lyssnare har, det är att vi faktiskt har pratat om Inter Linné först av alla. Så när de om 10 år framåt i tiden, har de fått vara med på resan? Det är en förmån för våra lyssnare. Har du tänkt på det? Ja, att våra lyssnare har vetat om det här från start. Liksom. Ja, exakt. Ja. Ja, men då kan de säga att vi är de äkta supporterna. Vi kommer inte nu när det går bra. Och så. Nej. Men du, jag tycker vi rundar av här nu. Jävla storhet som säger. Ja, vi rundar av här nu för att vi har en jätteintressant gäst med oss idag. Och det är en gäst som jag har velat ha länge för att jag känner att aktiemarknaden, är det ett sparande eller är det ett spel? Ja, du är lite intresserad av det där. Börsen har jag varit intresserad av länge för att jag har själv engagerat mig mycket i den där för länge sedan. Eller ja, innan. Men och det får vi ju svar på här, mer eller mindre. Från en som har varit med i börssvängen i väldigt, väldigt, väldigt många år. Kan man kalla henne en börshaj till och med? Ja, kan man gå så långt? Det kan man säga. Aj, aj, aj. Spännande. Ska vi, det vi pratar om är alltså Carina Lundberg-Markov. Ja. Eller Lundborg. Lundberg. Lundberg-Markov. Det är så jäkla lurigt det där med Berg och Borg. Men ja, bra. Ska vi rulla in henne? Det gör vi. Carina Lundberg-Markov i bettingtorsken. Ja, då var vi igång då med avsnittet med Carina. Välkommen Carina. Tack så mycket. Kul att du ville delta i våran podd. Ja, jag är hedrad. Hedrad, ja. Kan man tänka sig. Ja. Tjena Jocke. Tjena Daniel. Allt fint med dig? Det är bara bra. Som vanligt. Mm. Du kör keps idag? Jag kör keps idag, ja. Själv då, är det bra med dig? Ja, visst. Vi börjar med dig Carina. Vem är du? Ja, jag heter då Carina Lundberg-Markov och jag jobbar jobbar på Folksam. Jag håller på med investeringar på Folksam. Mm. Jag ingår i kapitalförvaltningen där. Mm. Och jag är då något så vansinnigt tjusigt som chefstrateg. Oj då, ja. Och det var en titel jag själv har hittat på. Okej, okay. Ja. Det är skönt att man kan göra det. Ja, faktiskt. Men jag har, många kallar mig faktiskt för moraltanten. Okay, ja. Och det beror på att jag har hållit på så himla länge med ansvarsfullt ägande, etik i näringslivet och hur man bäst kan tackla de problem och möjligheter som finns förknippade med att våra pensionspengar ju idag i stor del investeras i aktier. Och när det gäller aktier och aktiebolag så man kan ju säga att all tillverkning har baksidor. Somliga har större baksidor än andra. Och ägaren kan spela en viktig roll just för att minska skadeverkningar eller till och med kanske leda verksamheter in på en väg som till och med kan tillföra samhället någonting. Bra. Förutom jobb och sådär, vad gör du annars? Vem är Carina utanför Folksams väggar? Ja, jag fyller snart 60 och har hållit på i finansbranschen hela mitt yrkesliv egentligen. Jag började på 80-talet som sån här finanstik. Du vet, Kjell-Olof Feldt var som myntade begreppet finansvalp. Aha, det var ganska många unga människor som drogs till finanssektorn för det var en väldigt expansiv sektor just då. Mm. Och börsutvecklingen var ganska lysande och jag som egentligen inte alls är ekonom från början, jag halkade in på det här.
och blev omedelbart väldigt förälskad i det spel som faktiskt aktiemarknaden också är. Att kunna titta på olika typer av företag och göra investeringar och eventuellt kanske till och med då få en bra avkastning på sina investeringar. Så det har jag hållit på med i princip hela livet, sedan 85 i princip. Och de första 15 åren så var det helt med finansiell inriktning. Men sen då så har de följande åren har varit väldigt mycket med inriktning på just etik, moral till och med, ansvar och det inflytande som just pengar har på samhället. Mm. Men bortsett från det så är jag egentligen inte kanske någon traditionell finansmänniska. Jag spelar inte golf, okay. Seglar inte, utan mina intressen och så ligger väl snarare åt antingen det där hemvävda hållet och laga mat och umgås med vänner och dricka vin ibland. Och, men också rätt mycket kultur. Jag har legat och haft förkylning nu över nyårshelgen och thank God för poddar och Netflix. Hur skulle man överleva annars? Ja, men du bor i Stockholm i alla fall. Ja, jag har bott i Stockholm sedan 85, så att... Ja. Det hörs ju inte. Men du är från Skåne? Jag är från Skåne. Det är bra. Ja. Nordvästra Skåne ifrån Bjärehalvön. Mm. Och där har jag också en släktgård fortfarande. Så att, där försöker jag vara så fort vädret tillåter och arbetet tillåter. Mm. Just det. Det är så intressant att du säger det här om just alltså spelare. Alltså aktier till exempelvis. Mm. Att det är så svårt att... Alltså vi är ju, det är ju en podd om spelberoende då, och vi har ju själva ett spelare, jag och Daniel, och det är så intressant det där med aktier, hur det funkar med vad det är sparande och vad är spel. Ja, verkligen. För du säger själv att det är ett spel liksom. Är det ett spel eller är det ett sparande? Ja, så när jag började lära mig om aktier, och då pratar vi 80-tal fortfarande, hamnade jag hos en chef som var väldigt intresserad av aktier. Han var också väldigt intresserad av spel, framförallt trav. Mm. Och sen så var han också meteorolog från början. Och det kan man ju säga, en meteorolog som håller på med aktier och spel, men det kan ju bara gå åt ett håll. Mm. Men han var väldigt rolig alltså, för att han dels så hade han den där vetenskapliga bakgrunden och förmåga att göra prognoser och utvärdera utfall och utvärdera helt enkelt verksamhet. Och av honom så lärde jag mig ganska genom praktik egentligen. Mm. Han tog med mig till exempel till Solvalla och lärde mig liksom hur oddsen fungerade och hur man kunde... Vi satt och läste såna travtidningar. Jag vet inte om de ser ut nu för tiden, men på den tiden var de liksom så små passliga avlånga saker som man liksom satt och man liksom, verkligen liten text, och så var det så roligt för att de hette sådana Dragonfly och Happy Winner Pink Candy och sånt där hette hästarna då. Och så var det Stone och så var det det var allt möjligt, och så kunde man då liksom, var ju hela deras historik då, och då skulle man liksom utifrån det då kunna hitta. Men han lärde mig ju ganska snabbt hur man använder oddsen då, och hur man använder plats och sånt där för att maximera sin vinning men också minimera sin vinst. Och det där äventyret när vi var där, jag kom ju tillbaka med mer pengar än vad jag hade med mig när jag kom dit. Men jag insåg ju snabbt också att det är ju inget sätt som man kan använda för att bli rik på direkt. Och när det gäller aktiemarknaden så är det ju lite likadant. Tanken är att det ska vara väldigt transparent.
Man ska veta då, företagen ska tala om i förväg vad det är de sysslar med och hur deras verksamhet är uppbyggd och jada jada. För att just att investerarna ska kunna utvärdera den här investeringen. Och det som då ju lite grann kan vara trixet är ju att hitta de som har bäst förutsättningar för framtiden. Mm. Och här finns det ju hur många teorier som helst. Finansiell teori är någonting som verkligen, det är väldigt matematiskt. Det finns massa olika modeller, det finns sådana som sitter och gör så här matematiska grafer, man liksom har vissa streck som pekar uppåt eller neråt, man har en köpsignal säger man, man har en säljsignal. Det finns de som struntar helt i sådana saker och som bara tittar på den underliggande fundamentala analysen. Hur starkt kassaflöde har man och hur ser försäljningssiffrorna ut och hur ser prognosen ut för. Så det finns många sådana här som faktiskt av och till kan vara ganska framgångsrika. Mm. Men det visar sig, om man har varit med ett tag, så visar det sig att de strategier som kanske var framgångsrika förra året är ofta de som leder rakt ner i källaren detta året. Mm, exakt, det är väldigt så det finns ingen konsistens i det här, utan det leder, även man tror att man har vinnande strategi, så händer det saker. Det kommer så kallat svarta svanar. Mm. Det var en bok som skrevs för ett par år sedan, just svarta svanar är extremt ovanliga. Och det symboliserar då att det händer saker som fastighetskriser, finanskriser, krig helt enkelt. Mm. Oförutsedda händelser som teknikskifte som helt då ritar om kartan. Och då klarar inte de här modellerna av att anpassa sig. Mm. Så att jag har då kommit fram till en ganska luttrad variant utav när det gäller just investeringar. Jag är anhängare då utav den effektiva marknaden. Och det innebär alltså att jag tror att investeringar i aktier är lönsamt på sikt. För det har vi kunnat visa rätt långa tidsserier, åtminstone 100 år tillbaka. Men att det inte lönar sig att försöka avvika för mycket från marknaden. Utan är du aktiv på aktiemarknaden måste du alltid vara beredd att kunna förlora åtminstone hälften av det du har redan tjänat eller det du redan äger. För så stora kan skiftena vara över tid och du måste vara långsiktig. Du kan inte vara på aktiemarknaden om du ska göra av med pengarna om en månad eller ens ett år, utan du måste minst ha 3 års sikt. Så långsiktighet ligger väldigt nära aktiemarknaden, alltså att inte försöka hitta de här aktierna som går bättre än alla andra. Raketerna, eller de här som går en månaden upp. Sen så vet man inte. Ja, du kan hitta dem. Mm. Men påfallande ofta, så om man tittar på sådana, så det påminner väldigt mycket om trav där. Mm. Travspelare pratar ju bara om sina vinnarhästar när de vann. Liksom. Mm. Men vi hör sällan om när det sen gick åt pipsvängen helt och hållet och man förlorade alltihopa igen. Ja, för det är just så det är egentligen lika segt. Man kan nog, om man är frekvent på Solvalla och kör ett strikt platssystem, så kan man nog gå med vinst, liten vinst över tid, över ganska lång tid. Men om du vill bli den riktiga vinnaren och tjäna de stora pengarna, då kommer du att råka ut för de stora bakslagen också. Och på samma sätt är det med aktiemarknaden. Mm. Ja, för det är ju stor skillnad mellan just sparande och spelande. För att jag menar, det finns ju olika varianter av de som verkar på aktiemarknaden också. För det menar som daytraders till exempel, de är ju bara intresserade av vad som händer per dag. Och det är så här, hur är det risk? Då är det ju mer ett spelande liksom. Det måste man ju säga, det är inte ett sparande. Jag har ju ibland sagt att när jag blir pensionär så ska jag ägna mig åt daytrading. Mm. Bara för att se om jag kan. Mm.
ja, när man jobbar i finansbranschen får man inte hålla på med det. Nej, just det. Därför att man har allt för stora möjligheter då att påverka marknaden. Man kan få insiderinformation. Ja, som, och det är ju att fuska. Mm. Och jag, utan att sticka ut halsen allt för långt, så skulle jag nog vilja säga att de idag då som är väldigt framgångsrika, kanske inte daytraders, för det är mer en teknik, tror jag. Mm. Men de som hittar de riktiga vinnarna, vad de agerar på, det är egentligen någon form av insiderinformation. Mm. Och skulle man verkligen hade tittat på hur informationen kom till den här personen till godo, så skulle det nog tilldra sig ekobrottsmyndighetens intresse. Det är sånt har man hört mycket om också. Det har stått en hel del om tidningen om just det här. Alltså människor som har tjänat mycket, och liksom, det är ju stort frågetecken kring det där. Ja. Liksom. Men det hela grejen med aktiemarknaden, det har ju kommit till för att vi ska finansiera näringslivet. Mm. Det är ju ett sätt, några tjejer eller killar som har en idé om en produkt eller en tjänst som de har utvecklat och det går bra. Men sen behöver de mer kapital helt enkelt för att utveckla det och ta nästa steg. Mm. Och då har man kanske inte det själv, och då kan man antingen gå till banken, och det gör de flesta först. Men till slut så har man nått gränsen där också och vill ha mer riskvilligt kapital. Mm. Det är då man blir ett noterat bolag. Mm. Och här är det viktigt att alla aktieägare behandlas på samma sätt. Så om vissa då får mer information än vad någon annan får, då blir det ju fusk. Mm. Så därför är det otroligt viktigt att stävja sånt här, den här typen av beteende, av insiderinformation, att använda det. Mm. Tyvärr så har vi inte haft så jättebra historik i Sverige på att sätta dit insidermänniskorna. Jag kommer ihåg alltså på 80-talet, då fanns det nästan inga lagar alls. Och vi använde ofta insiderinformation när jag jobbade som förvaltare faktiskt. Det som idag då skulle vara grovt olagligt var helt tillåtet då. Mm. Sen har ju lagstiftningen skärps, men beviskraven är väldigt höga. Så att även idag så är det svårt att komma åt. Och man är mycket tuffare till exempel i USA. Mm. Än vad man är i Sverige. Men jag tror att det går åt det hållet, och det måste man, det är en nödvändighet att man har det, för det här det är inte meningen att det bara ska vara ett spel. Mm. Utan det här är ju livsnerven för att utveckla näringslivet. Mm. Och dessutom så är vi ju alla numera beroende av aktiemarknaden på så sätt att våra pensioner investeras till stor del i aktier. Och vem vill vara med och lura pensionsspararna? Det är ju ganska många som vill det. Det är många som vill det, men ska de få göra det? Nej, det ska de inte få göra. Nej, precis. Så därför så måste man vara stentuff när det gäller att stävja, att utnyttja information som man inte har kommit hela marknaden till godo. Mm. Men vad tror du just svar på frågan här om nolltolerans, som jag som då har spelproblem. Mm. Har ju inte spel. Jag har ju också varit engagerad i just aktiemarknaden då, till viss del, men det har jag ju också avvecklat mig ifrån. Men vad säger du då om personer som jag, är det då ett spel eller ett sparande? Jag menar att det till allra största delen är ett sparande. Okay. Och det är en investeringsverksamhet. Mm. Men för att marknaden ska fungera så krävs det alla möjliga olika typer av investerare. Mm. Både kortsiktiga och långsiktiga, och sådana som vi skulle betrakta som rena spekulanter, behövs. Därför att det är det som är smörjmedlet som gör att man underhåller en öppen och fri marknad. Mm. Och skulle jag välja mellan att göra någonting, gå på ett kasino, åka till Solvalla eller köpa aktier, så ligger ju aktier väldigt bra till, kan jag säga. Där finns ju ändå, där investerar du i någonting som är reellt.
Och ska man jämföra med odds och så är det ju, så är man ju säkrad på det sättet att det finns ju ändå någonting, något fundamentalt i grunden. Och för att det existerar då, ja, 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 och ja, därför så ska det ju handla då om noterade marknader. Det är ju också väldigt viktigt att alla sådana här som liksom kommer dragandes med investeringar på okända marknader ska man bli extremt försiktig med. Det är ju oftast rena bedragare. Mm. Och likadant alla liknande, så här, jag vet, det har funnits allt möjligt. Så man skulle investera i diamanter ett tag. Det åkte runt snubbar på bygden med liksom provexemplar på diamanter, så skulle man köpa det. Och, det är ju rena bondfångeriet. Mm. Så att, jag tycker att om man har råd med det, då tycker jag att utöver det här vanliga sparandet i fonder och så, som ju alla har, antingen frivilligt eller ofrivilligt via sin tjänstepension, så har man pengar utöver det, då kan man mycket väl köpa en aktie som man själv tycker är intressant. Att, nej, men jag tror Google kommer nog att utvecklas. Eller, jag handlar gärna på H&M. Tror du Google kommer att utvecklas mer? Intressant fråga. Nej, när det gäller så internetföretag så handlar det kanske snarare om att... Jag kan ta Spotify som exempel. När jag fick höra talas om Spotify för första gången, då tänkte jag att det här är någonting jag vill ha. Och sen när jag hörde på mina barn som var helt löjriska också, då behövde man inte vara liksom något internetgeni för att inse att det här kommer att bli bra. Mm. Men vägen till den här framgången, den kan ju vara skakig. Och sen vet man ju inte hur länge det håller i sig. Det kan komma någon konkurrerande. Ja, det är många risker liksom. Det finns ju de som vill använda eller de som olagligt lyssnar på musiken då. Alltså det är så här, det är allting en risk. Men ja, fast just det där, alltså att göra en mänsklig företeelse som befinner sig lite i halvskugga, att hitta på ett sätt att göra den helt laglig och kontrollerbar. Det är ju alltid en jädra bra affärsidé. Hittar man de idéerna, då tycker jag, om man har pengar som man vet att man kan avvara, varför inte vara med och satsa då? Mm. Jag satsar inte på något. Jag har lagt ner. Nej. Ja. Det är säkert i alla fall bra att Spotify finns, så kan vi avsluta den sessionen. Slipper man sitta med sån här, ladda ner en och en låt och så här. Det var jobbigt. Ja. Eller? Det var det. Ja. Bra. Carina, jag tänkte om du ville redogöra lite kort för vad det är Folksam, Folksams liksom intressen på spelmarknaden. Mm. Ja. Så att vi får lite klarhet i det då. Ja. Ja, som sagt, den här bakgrunden som jag fick beskriva, just att vi inte plockar ut enskilda aktier utan att vi investerar i marknaden. Det innebär att man har alla möjliga typer utav. Det är allting från banker till gruvbolag till bilföretag till klädesföretag och även spelbolag. Hur stor andel vi har beror väldigt mycket på hur bra det går för bolagen. Så går det bra för bolagen, då ökar deras marknadsvärde och vi ökar också vårt innehav. För vi vill ligga liksom i index väldigt nära. För Folksams del så tog man redan början på 2000-talet ett antal investeringskriterier med etisk bakgrund. Och då beslöts det att man bland annat inte ville investera i tobak. Eftersom tobak är en produkt som man inte kan bruka utan att bli beroende. Alla blir beroende, 100%. Och dessutom är det så att vid de flesta tobakssorter så de tar livet utav varannan brukare också. Så det passar väldigt dåligt ihop med ett företag som sysslar med sjukförsäkringar och livförsäkringar. Så tobak åkte ut.
Vi har också tagit bort vissa andra produkter som är relaterade till att man bryter internationella konventioner som atomvapen, kemiska stridsmedel, personminor och sånt där. Och sen kan det också vara så att företag som kanske producerar någonting som är en helt okej produkt, men gör det på ett sätt så att man allvarligt skadar människors hälsa eller skadar miljön eller använder sig av olagliga affärsmetoder. Om man gör det och blir påkommen och inte bättrar sig, försöker bättra sig på något sätt, då kan det också bli så att enskilda bolag blir uteslutna. Mm. Okay. Så det finns någon slags lägsta nivå. De allra sämsta åker ut. Mm. Sen har vi också i vårt företag Folksam, så har vi också ett delägt dotterbolag som heter KPA, som vänder sig framförallt till anställda i kommuner och landsting. Och eftersom vi är kundägda och kundstyrda, så har vi frågat kunderna vad de vill ha. Och anställda kommuner och landsting, de har varit lite mer kräsna, kan man säga. Mm. Och så därför KPA investerar varken i tobaksbolag eller i alkoholproduktion. Mm. Eller i någon form av vapen. Mm. Eller i spelbolag, kommersiell spelverksamhet. Mm. För det är så, de anställda i vård, skola och omsorg, de har sett följderna av olika typer av missbruk. Mm. Och de säger det, ett citat ifrån en kvinna anställd i en kommun som sa det att, ja, jag tjänar inte så mycket, jag får inte så stor pension, men om jag sparar i KPA, då vet jag i alla fall att jag inte, de får slantar och tjänar jag åtminstone inte på de som jag träffar i vårdtagarna som jag träffar i mitt yrkesliv. Mm. Och det tyckte hon, det känns bra. Så att det finns två nivåer. Men just in på Folksam så investeras det ju i både i Betsson och ja. I vad heter någon, Kinder. Kindred Group. Ja, exakt. Ja, exakt. Och där har vi ett moraliskt dilemma. Ja. Jag bara säger att det är inte hela, utan det är delar av Folksam investerar fortfarande i spel. Mm. Men vissa delar gör det inte. Och det beror mycket på vad kunderna har sagt att de vill göra. Men hur rimmar det med liksom allt det du har precis pratat om? Alltså hur rimmar det med att, nu är ju det från 1 januari, så är ju spelberoende ett beroende precis som alkohol och droger. Ja, det känns ju väldigt rätt för KPA att inte ha investeringar i spelbolag, eftersom det blir kommuner och landsting som får nu med nya reglerna är skyldiga att vårda spelmissbrukare. Och det är ett viktigt steg framåt. Det är ju viktigt att man tydliggör kostnaderna för samhället också. Men från Folksamt del så har vi haft en något lättare attityd just när det gäller olika typer av... Vi investerar till exempel även i alkoholindustri. Mm. Men vi tittar på de här bolagen ur ett ansvarsperspektiv. Så det kan ju vara så att ett alkoholbolag eller ett spelbolag som använder sig av metoder som är olagliga eller som vi inte tycker är acceptabla, de kan ju också då bli föremål för uteslutning. Mm. Och man kan dra parallellen också till oljebolag. Folksam investerar också i vissa oljeproducerande bolag. Och här då spelar ägarna en viktig roll när det gäller att sätta press på bolagen. Mm. För utan engagerade, etiskt engagerade ägare, så är det väldigt svårt att styra de här bolagen åt rätt håll. Mm. Och spelbranschen har just varit en sån där vi har på bolagsstämmor i direkt dialog och tagit upp
frågan om de skadliga verkningarna utav spel. Och där krävs en större transparens, att få att, inte bara gentemot oss, för det är inte vi bara, utan det är ju hela marknaden som ska i så fall få tillgång till det som är riskerna med spel. Och vad de gör för att förhindra och lindra verkningarna. För du säger också Kalla fakta, du kommenterar ju Kalla faktas granskning kring det. Och det är också att, vad är ställningstagande, vad har ni sagt, eller vad, hur påverkar ni liksom efter? Du vill ju ut och prata lite om det i media. Ja. Jo, då, det som vi gjorde genast då, det var ju att ta kontakt med de två bolag som fanns i våra investeringar, Betsson och Kindred. Och haft möte med dem, och de har redovisat olika typer av åtgärder som för oss förefaller varit ett steg på rätt väg. Räcker det? Det vet vi inte riktigt ännu. Men det som hela tiden har legat och svävat över det här har ju varit spelutredningen. Och nu kom ju helt överraskande precis innan jul, så kom ju lagförslaget. Och så som vi har tänkt just nu, det är att vi vill ju gärna se hur lagförslaget kommer att se ut. Och framförallt vilka effekter det kan komma att få då på spelmarknaden. För att få en reglerad marknad, det är det som det har vi identifierat som ett viktigt steg framåt. Mm. För man säger så här att man kan ju säga då, KPA då, som aldrig har investerat, eller inte på mycket länge investerat i spelbolag. Ja, man har tagit ställning där. Men samtidigt så har inte de varit med och påverkat. Mm. Och när den sista investeraren som har ett etiskt intresse lämnar, då finns det bara de som har ett kommersiellt intresse kvar. Mm. Och det är inte heller bra om verksamheten trots det går att fortsätta att bedriva. Så därför tycker vi det är bra att man ser på det här lagförslaget då, att oreglerade spel ska inte bli tillåtna. Det ska bli, man gör det brottsligt helt enkelt. Men i de här bolagen, till exempel Betsson, så är det ju ganska allmänt känt, kanske det inte är. Men det är ju fakta att en ganska stor del, eller större delen av deras intäkter kommer från sådana som mig och Joakim då, problemspelare. Mm. Och de hade ju inte klarat sig utan oss, så att säga. Är det då liksom etiskt försvarbart, tycker du, att ha investeringar och intressen i en sån marknad när det är såna tydliga siffror? Då, med en reglerad marknad som vi har tolkat det, är förutsättningarna bättre än någonsin att kunna fånga upp och kräva svart på vitt ifrån bolagen över hur man hanterar riskspelande och framförallt spelberoende. Mm. Det är som liksom, det är ju den allra värsta sorten, den rent patologiska. Det är ju en mindre del, men ändå en väldigt, det är ju att jämföra med grov alkoholism eller så, man är riktigt beroende. Det är ändå ett sätt att försöka komma till rätta med den här typen av skadeverkningar. Mm. Men ni, eller Folksam då, och många andra har ju haft det här ägandet och de här intressena ganska länge ändå på en helt oreglerad marknad. Mm. Vad tänker du kring det? Jag kan tänka att kanske när de första noteringarna kom då, jag tror att både investerare och politiker blev ganska tagna på sängen. Mm. Ganska överraskade över det här. Men det har ju ändå varit allmänt känt. Alltså det har ju varit reportage om tidigare också. Så det är inte bara nu förra året som det var. Nej. Men det var alltså just diskussionen kring problemspelande
man kan säga att det har tagit rätt lång tid för att utveckla den. Mm. Och bara det att tala om spelberoende som en diagnos, som en fara, att man talar om spel och ungdomar, det är hyfsat, det handlar åtminstone mest om de senaste 10 åren vi har pratat strukturerat om detta. Och allt det eftersom har ju med internet och kasino, ja, och allting, så att, visst. Ja. Och därför är det ju väldigt bra att regleringen kommer nu. Mm. Och vi hoppas ju på att regleringen ska kunna vara det som gör att man kan ha att man fortfarande kan vara en investerare i ett spelbolag. Men det återstår lite grann att se, trots allt. Vi måste fortsätta. Det här är en av de branscherna vi hela tiden måste fortsätta att utvärdera. Mm. Ja, man kan ju skylla ibland på politiker. Ska inte skylla ifrån oss. Vi ska skylla ifrån oss. Men det är ändå lite märkligt liksom, att man har varit så pass tillåtande som man har varit ändå i Sverige. Att man har kunnat vinna de här pengarna på Mallorca, eller vad heter det, Malta, och plocka hem till Sverige. Mm. Alltså egentligen utan några större problem. Mm. Det har ju gjort, det är ju det som har, man har haft de här kanalerna, de här öppna hålen i det som skulle vara ett monopol. Det är ju det som har liksom saboterat väldigt mycket. Mm. Och sen kan jag också tycka, till exempel Svenska Spel, till exempel verksamheten där är ju någonting som politiker i större utsträckning borde fundera igenom också. Mm. Är Svenska Spel så väldigt mycket bättre än de kommersiella bolagen? Ja, i vissa fall kan man kanske tycka det. Men kanske inte rakt igenom. Svenska Spel skulle nog kunna göra ännu mer. Alltså i ansvarsfullt spelande så skulle jag väl påstå att Svenska Spel tar med ansvar, anser jag, liksom, för jag själv har haft problem. Men jag vet ju vilken hjälp jag har fått, framförallt från de oreglerade, de som är utländska. Och det de försöker hjälpa mig, det är att skicka, som man har fått följa podden, ut erbjudanden hela tiden för att få mig tillbaka. Det har ju liksom inte Svenska Spel gjort. Nej. Så att om man ska dra en jämförelse, så skulle jag väl påstå att Svenska Spel är bättre på ett ansvarsfullt spelande i alla fall. Det tycker jag nog man har kommit längre, men samtidigt så kan jag också tycka att marknadsföringen och innovationskraften i att hitta på saker är väl så sprudlande hos Svenska Spel som hos deras konkurrenter. Det har ofta slagit mig att men det är helt okej i Sverige att prata om att köp den här lotto och du blir miljonär, och ganska så här väldigt känslomässigt. Nu kanske inte det finns så många som missbrukar vad heter det där grannlotteriet, postkodlotteri och sånt där. Men alltså de löften, det som man liksom varumärkeslöftet som man har, det är ju att du ska bli miljonär. Mm. Du ska kunna köpa saker som dina nära och kära önskar sig och så vidare. Alltså hade ett finansiellt bolag kommit dragandes med den typen av reklam, vi hade blivit nedstängda direkt. Det hade blivit ett sabla hallå. Mm. Lock om drömvinst är väl alla, eller? Är det inte så? Ja. Känns det som i alla fall? Ja. Men alltså, den finansiella marknaden är mycket, mycket mer reglerad. Jag förstår inte varför man får säga att man får locka med att bli miljonär bara för att det är ett spel. Mm. Varför man inte, medan man är stenhård när det gäller sparande och finansiella grejer till exempel. Jag kan inte begripa hur man resonerar helt enkelt. Mm. Det var ju för några år sedan, 2013 har jag för mig att det var, så var det ju lite liv kring Telia, deras business i Uzbekistan. Mm. Då, jag vet inte om ni kanske fortfarande är delägare där, eller har ägande i Telia, men ni hade det då i alla fall. Och då krävde ju ni att deras styrelse skulle avgå. Mm. Har du ställt något liknande, lite mer direkta, hårda krav på de här spelbolagen som det gjordes då på Telia? Ja, vi är ju fortfarande ägare i Telia och varit. Vi gjorde den bedömningen att
att det fanns ändå tillräckligt mycket positivt i bolaget för att det skulle kunna, och det var viktigt också att det var kvar, att stödja dels svenska staten som ägare, men också när det gällde att stödja demokratiutveckling, eftersom telekom är så otroligt viktigt för att sprida eller att bygga välstånd i alla länder. Men att det fanns allt för grova övertramp och att det måste bli konsekvenser. Och där skedde ju en ordentlig uppstädning, men de är långt ifrån hemma nu. Där finns fortfarande problem. Men vi vet nu att bolagen är transparenta, redovisar. När de får problem så får vi reda på det. De talar om vad de har gjort. Jag ska inte säga att vi är riktigt där nu när det gäller spelbolagen, men vi är på väg åt det hållet. Det finns en liknande gryende medvetenhet om att ska man vara ett publikt bolag, då måste man kunna visa att man följer lagar och regler och att man inte att man hanterar de problem som uppstår under resans gång. Så att vi är på väg, men vi är inte framme. Nej, just det. Men det har inte varit några sådana liknande då liksom, konkreta krav. Vi vill att ni gör så här, liksom, typ av och gå eller så. Just den här senaste med Kalla fakta, som ju var ett väldigt upplysande och tankeväckande inslag. Där har man ju från spelbloggen för oss erkänt att man har varit för långsamma. Och att man nu har vidtagit åtgärder för att öka takten i när det gäller att något sånt här uppenbart problemartat börja dyka upp. Det tycker vi är bra, och det försöker vi understödja. Så än så länge så är vi fortfarande på spåret att försöka jobba med det som ändå känns utvecklingsbart. Det ihop med den nya lagstiftningen gör att vi tror att det kanske finns någon form av väg framåt trots allt. Och hittills har vi inte tyckt att vi har kunnat egentligen, så överger man alla bolag som får problem, det blir inte många, särskilt många bolag kvar. För det finns många bolag som alltså all industriell verksamhet är påfrestning för miljön. Hela den här vägen mot det fossilfria världen, det är så, oljan, det är en del av lösningen. Man kan inte släcka ner på en gång, och saker och ting blir definitivt inte bättre för att de som är högljudda kritiker och konstruktiva i sin kritik drar sig tillbaka. Men det är ju, man blir ju inte beroende av olja, det blir man ju av spel alltså. Det tror jag nog att det finns de som tycker att vi är gravt beroende av olja. Jo, samhället är stort liksom. Men jag tror du menade mer på personlig nivå liksom. Att man... Men det är kanske någon som är beroende av olja personligen. Sen tycker jag en sak som är viktig också, det är ju här forskningen kring kring beroende. Jag satt själv med i ganska många år i Hjärnfondens styrelse och var med då under en period där man gick ifrån att se på alkoholism som någon slags karaktärsbrister till faktiskt en sjukdom. Och nu har man ju kommit så långt så att man även kan se spelmissbruk eller gravt spelmissberoende, det patologiska beroendet, som faktiskt någon form av sjukdom. Där man har kunnat se då brister i signalsystemet som förvärrar helt enkelt beteendet då. Men det är också ganska nypåkomna. Det är nytt. Det är inte särskilt så jätteutvecklat. Jag skulle vilja se ännu mer forskning och upplysning kring detta.
jag kan se en framtid framför mig där man kanske via någon form av gentest eller någonting sånt ska kunna få reda på, har jag, är jag predestinerad för någon form av beroendesjukdom? Mm. Och att man på ett mycket tidigare stadium då upplyser om detta, att det kanske är något man måste göra innan man ägnar sig åt det. För att annars löper det väldigt stor risk att... Det behöver du inte göra med tobak. Tobak vet du ju redan att börja då röka, då är det 50% chans att du får lungcancer. Bara du lever tillräckligt länge. Mm. Vi ska i alla fall forska vidare i bettingtorsken i alla fall. Ja, det ska vi göra. Det finns också extremt mycket forskning. Om man vill man läsa så är det ingen problem. Utan det finns det ju väldigt bra personer som är engagerade i branschen som har forskat i många, många år. Ja. Vi har haft PAB inne bland annat. Ja. Och det skulle jag vilja se väldigt mycket mer information om också. Jag har noterat själv när jag har gjort mina efterforskningar på nätet och så att det finns ju en hel del, framförallt poker sajter och sånt där man till exempel pratar om detta utan att för den saken skulle dra slutsatsen att man kanske inte ska spela poker då. Men alltså det finns, men det är inte det första man googlar, du spel så hamnar du på någon av de här tjatiga flashiga sidorna som blinkar av sig. Och det skulle man så en av dem. Ja. Alltså, som lekman är det svårt att skilja på vilka hör till vilka, bara i alla dessa olika varumärkesnamn. Skulle man behöva, skulle vara lite tydligare vem 17 som är avsändaren helt enkelt. Men det är ju en av de saker som en spellagstiftning kanske kan komma till rätta med. Ja. Mm. Men jag har inte sagt att det inte är oproblematiskt. Det pågår en diskussion och vi kommer definitivt fortsätta ha detta som ett av våra fokusområden. Mm. Absolut. Mm. Ja, nej men... Bra. Du sa ju efter Kalla fakta att du var förbannad. Så jag antar att det kommer hända mycket grejer här från er sida. Ja, man blir lite förbannad med att tala om att man faktiskt är besviken på ett bolag. Det ska man inte underskatta. Utan, alltså de flesta som jobbar, även de som jobbar i spelbranschen, har ju liksom någon slags ambition om att kunna berätta vad de gör. Ja, alltså det vore ju ganska omänskligt att inte bli extremt upprörd liksom, med de här metoderna som används. Men vi måste tyvärr börja runda av här. Kan prata hur länge som helst. Ja, det kan vi också, alltså, verkligen. Men det är ju, så är det i alla fall. Så var det. Men vi har ett par sista här. Får jag säga någonting? Någonting som jag också skulle vilja, det är mer upplysning kring hur odds, sannolikhet och sånt här fungerar. Jag är inte någon supermatematiker själv, men jag kan tillräckligt mycket för att kunna skilja slumpen från sannolikhet. Och jag tror att ganska många skulle få sig en tankeställare om man på tidigare stadium just kunde illustrera chansen och sannolikheten för att faktiskt göra dem för att bli den här miljonär. Alltså man kan sammanfatta det ganska enkelt genom att säga så här att spelar du på odds, spelar du på sånt som har odds, så kommer du att förlora stort i längden. Det är 100% säkert. Så att det är punkt liksom. Man skulle vilja se liksom en sån här som tickar ner liksom. Det tycker jag det borde ni satsa på som liksom jobbar i den här, alltså att men jag satsar 100 kronor, då tar det, ja det är ju 3% varje gång liksom som minskar. Hur lång tid tar det innan du har blivit av med? Jag skulle se någon sån här, alltså inom sparandevärlden så har vi sånt som olika mått då. Koldioxidmåttet till exempel. Det är totalkostnadsmåttet och så. Man skulle vilja se totaltiden innan du har förlorat allt. Just det här med lärande är ju någonting som... Vi tror vi är förnuftiga och vi är vuxna, men det är ju inte alltid det. Så allt handlar om från det väldigt unga åldern. Det är där läraren ska finnas. Ja, just det. Att man ska bli medveten om sannolikhetsläraren och vad det kallas. Ja, just det. Slump och så vidare redan från skoltid. Ja, jag tycker där finns det mycket att göra. Ja, väldigt mycket att göra. För har man redan hamnat i ett...
riskspelande, jag menar, det är helt andra mekanismer som tar över. Mm. Det slår ju ut liksom. Signalsystemen slås ju ut liksom utav dopaminkickar och konsekvens. Det spelar ingen roll. Det finns ju inga argument som biter då. Konsekvenstänkandet har ju i färdigutvecklande 20 år, så att det är mycket. Jag själv är ju uppväxt i spel, mer eller mindre, så att det har ju varit ett vane, alltså det är ju familjärt. Ja, visst. Det är lite de här normerna som man får titta på. Men absolut, vi behöver runda av här, Daniel. Har du en sista fråga? Jag har egentligen många frågor kvar. Men jag ska fråga hur det ser ut för din del närmsta framtiden. Om du har några planer på gång. Ja, nu står vi inför bolagsdemosäsongen. Det är inte riktigt nu här i januari, men framåt mars då smäller det igång. Och det är lite examenstid. Och det är då vi går just på bolagsdemo och ställer besvärliga frågor. Eller kanske till och med lyfter fram företag som har gjort någonting väldigt positivt under året. Minskat sina koldioxidutsläpp eller någonting sånt här. Och det är också lite examenstid för oss som arbetar med ansvarsfullt ägande på Folksam. Därför att vi vet ju att våra kunder är väldigt engagerade. De ställer krav på oss att vi ska vara en stark röst. Och det är upp till bevis nu. Vi ska visa att vi gör det som våra kunder vill att vi ska göra. Mm. Och just för spelbolagen så kommer det innebära naturligtvis frågor kring hur man hanterar problemspelande och var man har utvecklats sen sist och vad som är nästa steg. Mm. Ja, för ni har ju verkligen möjlighet att påverka. Och en sista fråga från mig då. Vad har du att rekommendera i livet? Det behöver inte handla om spel, det kan bara vara generell rekommendation. Ja, alltså, vad jag har att rekommendera, jag tycker ju att man inte alltid bara ska gå på magkänsla. Magkänsla är ju härligt på så sätt att man verkligen känner att nu är det rätt. Men innan magen får besluta allting så liksom koppla på hjärnan. Tänk efter, vad får det här för konsekvenser? Att försöka göra en konsekvensanalys. Man ska inte underskatta intellektets betydelse. Och mycket pratas om att följa ditt hjärta och ja, det är ju inte alltid hjärtat eller magen eller vad det nu är, den här känslovärlden alltid fattar de allra bästa besluten, utan skaffa dig kunskap helt enkelt. Så använd hjärnan. Använd hjärnan, ja. Slutsat. Och i brist på hjärna så finns det alltid Google. Just det. Härligt. Tack så mycket för att du var med i vår podcast. Stort tack. Tack för att jag fick komma.